medfört dem för... Åklagare missbrukar ju alltid sin makt. Åklagare utgör ju det största hotet mot oss människor. Ja, det kanske... Ja. Näst efter Trafikverket. Och i samklang med Sveriges snutar. Ja, det är svårt att hitta något mer genomruttet i Sverige än en åklagare. Fy fan vilka samhällsparasiter, vilka jävla svin.